fan är det här? Är det en liten lanthandel? Ja, det är det. Va? Det är en liten lanthandel här som vi har åkt förbi förut. Ja, men det ska vi in och handla. Citron. Det är där potatismos. Äppelmos. Ja. De rör sig ju på sig om man trampar. Ja. Kan lägga mig ibland då. Oj. Det sprätter lite. Oj. Nej, jag har ju på golvet de här hålrösterna. Ja, jag skjuter bollar. Bland äpplena bara. Vad är den här då? Vad som kommer nu? Ja, det gick ju bra. Nu är det rensat. Har vi köpt upp allt? Yeah. Ja. Ja. Sätt ett skott i bullarna. Tarren gick sund.